Det är myggor där. Bort från Lillön. Åh, oh, fuck. Nu är vi körda. Kom den. Ja, det gör den. Vad fågel? Nej, det är myggor där och fulingar. Ja, fast han flyger fram och tillbaks mellan. Oh. Tre stycken sådana jävla hornets vid björken. Jag gillar paniken. Ah! Ja, men jag känner... Alltså förstår Tommy att dö här! Ja, jag ser inga problem med det, vadå? Det är bara att bygga typ... Ja, eller göra då. Allting som jag just gjort i en vecka igen. Jag tänkte säga det, jag kommer in vid ett imorgon då du var och hämta mina grejer också. Ja, inga problem. Jag tar min flotte. Nej, den är faktiskt sönderslagen. Ja, men jag bygger upp den. Jeppa, jeja. Vi behöver nog fan Black Forest, för jag orkar inte åka tillbaka. Vi har åkt hur långt som helst. Jo, och nej. Hur kan vi inte komma fram till någonting annat än fucking planes? Planes. Och inte en enda liten sea serpent. Kul, bra vi får ut för att hämta en jävla sea serpent meat. Nu här till höger då, vad är det? Det är ju för fan... Ja, jag ser inte ett skit. Jo, där nu. Det där är vanlig skog. Visst är det där vanlig skog? Ja, det är då en stor jävla sten framför oss. Det här känns som Black Forest. Jo, nu, Black Forest. Jag ska bygga en stenstuga. Det är sten överallt. Du har väl medvind här? Ja, men jag har inte tänkt köra fort. Dug inte så får du simma. Om det ändå gick att PK någon, om man kunde ta över rodret. F-U-B. Ska vi bygga på den här lilla ön eller? Vilket som? Det är fulingar här! Va? Det är fulingar här! Ut! Bort härifrån! Jaha. Ja, och kör, myggor! Kör. Ja, men det går inte nu. Kör! Jag försökte döda myggan. Varför är det mygg? Varför är det myggor i Black Forest? Black Forest? Därför det är i närheten av... Ja, vi kör då. Jag kommer att dö nu. Kom då. Han dödar mig. Sluta slå på båten! Jag försöker slå på han. Medan han slår på dig! Fulingarna jävla simmar efter oss. Oj jävlar. Oh! Backa bara, backa! Rakt bakåt! Båten tål typ ingenting. Ja, hur fan kan det vara? Nu vart det planes. Alltså. Ja. Det såg ju ut som Black Forest träden tyckte jag. Mhm.